Prata svenska flytande med dagliga konversationer. Vill du lära dig svenska ord snabbare? Vill du ha bättre hörförståelse och bättre uttal? Prata med bättre självförtroende? Den här filmen hjälper dig att bli bättre på svenska. Filmen har interaktiva och roliga övningar som förbättrar din talade svenska. Filmen har 4 delar. Del 1, hörförståelse. Del 2, nya ord och grammatik. Del 3, frågor. Del 4, härma. Del 1, hörförståelse. Hugo och Sara börjar på SFI. Hej, jag heter Hugo. Vad heter du? Jag heter Sara. Trevligt att träffas, Hugo. Detsamma. Var kommer du ifrån? Jag kommer från Turkiet. Du då? Jag kommer från Brasilien. Hur länge har du bott i Sverige? Jag har bott i Sverige i 8 månader. Du då? Jag kom till Sverige för 1 år sedan. Hur länge har du studerat på SFI? Jag har studerat i 2 månader. När började du på SFI? Jag började för 3 veckor sedan. Tycker du att svenska är svårt? Inte speciellt. Jag kan engelska och det hjälper mig mycket. Vilka språk talar du? Så bra! Jag pratar portugisiska, spanska, engelska och lite svenska. Så kul att du också kan engelska. Men jag tycker att vi bara ska prata svenska för då lär vi oss snabbare. Jag håller med. Vi ses imorgon. Hej då! Del 2. Grammatik och nya ord. Grammatik 1. Om handlingen i verbet fortsätter använder vi perfekt. Har bott. Exempel. Hur länge har du bott i Sverige? Jag har bott i Sverige i 8 månader. Grammatik 2. Om handlingen i verbet är avslutad och tiden är slut använder vi preteritum. Kom, började. Exempel. Jag kom till Sverige för 1 år sedan. Jag började på SFI för 3 veckor sedan. Grammatik 3. Tidsprepositioner. I 1 år. Svara på frågan hur länge. Jag har bott i Sverige i 1 år. För 3 veckor sedan. Svara på frågan när i dåtid. Jag började på SFI för 3 veckor sedan. Grammatik 4. Preposition för riktning. Till. Jag flyttar till Sverige. Går, åker, reser och springer är verb som vi ofta använder med prepositionen till. Titta på hela filmen för att lära dig svenska snabbare.
Nya ord. Tycker att använder vi när vi vill uttrycka en åsikt. Jag tycker att svenska är lätt. Håller med använder vi när vi delar en annan persons åsikt. Jag håller med dig. Eller jag håller inte med dig. Del 3. Svara på frågor. Dags för interaktiv träning. Lyssna noga på mina frågor om dialogen. Försök att svara på frågorna högt med din egen röst innan jag avslöjar svaret. Använd pausknappen innan du svarar på frågorna och sen trycker du på play igen för att höra svaren. Repetera den här övningen varje dag tills du kan svara på frågorna snabbt och självsäkert. Det kommer att förbättra ditt tal och din hörförståelse. Så bra! Jag pratar portugisiska, spanska, engelska och lite svenska. Kan Hugo prata engelska? Försök att svara både med kortsvar och svar med hel mening. När du svarar med kortsvar, om frågan har ett hjälpverb, till exempel kan, så använder vi det i kortsvaret. Ja, det kan han. Ja, han kan prata. Kan Hugo prata arabiska? Träna på kortsvar med inte. Tänk extra på ordet intes plats i kortsvaret och i svaret med hel mening. Nej, det kan han inte. Nej, han kan inte prata arabiska. Och nu en fråga till dig. Kan du prata engelska? Glöm inte att svara med hög röst. Jag kommer från Brasilien. Hur länge har du bott i Sverige? Kommer Hugo från Spanien? Om frågan har ett vanligt verb som kommer, då använder vi gör i kortsvaret. Nej, det gör han inte. Han kommer från Brasilien. Var kommer du ifrån? Jag började för 3 veckor sedan. Tycker du att svenska är svårt? Inte speciellt. Jag kan engelska och det hjälper mig mycket. Vilka språk talar du? Tycker Sara att svenska är svårt? Nej, det gör hon inte. Nej, hon tycker inte att svenska är svårt. Tycker du att svenska är svårt? Så kul att du också kan engelska. Men jag tycker att vi bara ska prata svenska för då lär vi oss snabbare. Sa Sara att hon och Hugo bara ska prata engelska? Nej, det gjorde hon inte. Hon sa att de bara ska prata svenska. Pratar du bara svenska i skolan?
Jag kom till Sverige för 1 år sedan. Hur länge har du studerat på SFI? Kom Hugo till Sverige för 1 månad sedan? Nej, det gjorde han inte. När kom Hugo till Sverige? Han kom till Sverige för 1 år sedan. När kom du till Sverige? Del 4. Härma med hög röst. Duett med Hugo. Du läser Saras dialog. Hej, jag heter Hugo. Vad heter du? Detsamma. Var kommer du ifrån? Jag kommer från Brasilien. Hur länge har du bott i Sverige? Jag kom till Sverige för 1 år sedan. Hur länge har du studerat på SFI? Jag började för 3 veckor sedan. Tycker du att svenska är svårt? Så bra! Jag pratar portugisiska, spanska, engelska och lite svenska. Jag håller med. Vi ses imorgon. Hej då! Tips! Gör övningen en gång till och svara nu med din egen information. Grattis! Du är nu klar med övningen. Bra jobbat! Fortsätt titta på den här filmen varje dag i 1 vecka. Du kommer märka en snabb förbättring med din svenska.